Jo hörni, nu är det ju skördefest på ICA. Och därför har billiga veckan många recept med svenska råvaror. Och för att sprida lite skördeglädje så tänkte jag att Ulf skulle stå med ett maffigt stånd i butiken. Ja. Är det någon som kan hjälpa Ulf upp med ståndet? Jag kan gärna ge ett litet handtag. Jag har också fått upp ett och annat stånd. Bra, då hjälps vi åt. Kära kunder, nu har Ulf fått upp sitt stånd i skärken. Hjärtligt välkomna att titta och klämma. Wow, vilket praktstånd. Det är verkligen åt hästväg. Äntligen en rolig ICA-reklam!